Förklara varför 4 upphöjt till 3 där med 4 upphöjt till 3 där med 4 upphöjt till 3 där med 4 upphöjt till 3 lika med 4 upphöjt till 4. Okej. Kom ihåg att upprepande addition är samma sak som multiplikation. Så vi har 4 stycken som är 4 upphöjt till 3. Och vi vet att det här är upphöjt till 1 där. Så då har vi 4 upphöjt till 1 plus 3 är ju 4.